det spelades bättre boll på Gunnar Nordahls tid. Det spelades bättre boll på gräsplanen hemma vid. Det spelades bättre boll innan de unga tog vid. Det spelades bättre boll på gräsplanen hemma vid. Bussen till Stadsparksvallen avgick 26. Jag hade med min pipa och ett paket kex. Södra låg på 9:e plats när det blåstes till spel. Matchen började med att kocken passade fel. Det spelades bättre boll på Gunnar Nordahls tid. Det spelades bättre boll på gräsplanen hemma vid. Det spelades bättre boll innan de unga tog vid. Det spelades bättre boll på gräsplanen hemma vid. Grimsås fick till ett skott som målvakten tippade ut. Och hörnan las, men Nordström fick tag på bollen till slut. Södras anfall var bra, men mittfältet kom i kläm. Men matchen var över, hade Grimsås med sig 2 poäng hem. Boll på Gunnar Nordahls tid. Det spelades bättre boll på gräsplanen hemma vid. Det spelades bättre boll innan de unga tog vid. Det spelades bättre boll på gräsplanen hemma vid.